Nej, men det är ju mackan, va? Jag tror det. Tobbe. Det är mackan. Det är Tobbe, ja. Tobbe, ja. Och Och Terje, då. Han har 51. Kan jaga på då. Men mackan gjorde så där. Nej, Terje gjorde så där. Terje var det. Nu måste ju mackan åka fort här. Mackan för fan att han fick så Terje. Mackan upp i alla tider. Det här är precis som han slår ihop där de går ut. Nu går båda bröderna upp. Nej, han hinner inte ner mackan. Mackan hinner inte. Nej.